Hej, jag heter Lisbeth Pipping och jag minns när jag som 13-åring såg Susanne Ostens teater Jösses flickor. Den drabbade mig. Och efteråt sa jag till min lärare, den där Susanne Osten, henne skulle jag vilja träffa. Och då klappade min lärare mig lite på huvudet och sa att Lisbeth, sådana kända personer som Susanne Osten, hon har inte tid med människor som oss. Så fel hon hade. För så här är det, 1998 kommer Susanne Ostens bok ut som heter Flickan, mamman och demonerna. Jag läste den där boken och den handlade om min barndom. Så då bestämde jag mig för att jag ska skriva till henne. Och sen kom det ett svarsbrev. Och sen 1998 är vi goda vänner. Och inte bara goda vänner, vi är systrar och vi har haft en otroligt tuff barndom. Men en annan sak, vi är också kvinnor som vägrar vara tysta och vi höjer våra röster för att bana väg för att unga kvinnor och kvinnor i stort ska våga höja sina röster. Då. Vi läser om att det fortfarande finns så här maktmissbruk, sexism, rasism, även inom det som vi kallar folkrörelse. Och ibland kan jag känna en hopplöshet, men om du ser på det här med utveckling framåt, vad tror du ändå kommer att hända? Eller varför fortsätter vi inte framåt, kan jag tänka? Alltså jag tillhör ju den generation som inte alls fick lära mig skolan om suffragetternas kamp. Jag visste ingenting om rösträttsrörelsen. Jag visste väldigt lite om mina föregångare, så att anledningen till att Garpe och jag gav oss på den här frågan om Jösses flickor, en politisk förening, det var ju för att vi ville ta reda på vilka var våra föregångare. Före den kvinnorörelse vi var unga i, grupp 8, så hade vi funnits liberaler, kommunister, centerpartister, you name it, sossar som hade kämpat för att få en bättre lagstiftning än andra där med barnen och få bort, höja hembeträdesfrågan till det egenarbete det var. Och det var många sociala reformer som vi inte hade en aning om. Så vi satt oss på arbetarrörelsens arkiv. Och sen gjorde vi en jättestor intervjuarbete av kvinnor. Och jag drog en slutsats som jag bär med mig. Och det var det att alla de kvinnor som hade vågat säga ifrån. Eller överhuvudtaget gjort något som helst fackligt kamparbete för att höja rättigheterna. De hade haft någon slags stöd av män. Men jag har alltid tyckt att den politiska kampen måste man nyansera. Det är inte könet som avgör makten faktiskt, utan man får göra en maktanalys. Och det jag lärde mig genom att gå in i grupp 8 med mina medsystrar. De var politiskt omogna, precis som jag. Vi visste väldigt lite om maktkamp och samhället var ganska okänt för oss. Vi hade blivit lovade som generation, jag tillhörde den här studentgenerationen, att det var jämlikt, att vi skulle ha samma rättigheter. Då upptäckte vi ju väldigt snabbt att det stämde inte. Det var en lögn, en samhällslögn. Det var ett ideal snarare. Och när vi då satt oss ner var vi tvungna att plugga. Hur såg det ut? Hur såg det ut med jämlikheten ekonomiskt, socialt? Och vi gjorde den här samhällsanalysen där vi hamnade i att det spelade ingen roll. Kvinnan var underordnad överallt. Överallt var hon underordnad. Även i överklassen var hon underordnad den andra överklassen. Det är en lång kamp, men inte trodde vi att det skulle bli en sån backlash. När man är ung tror man ju inte det. Då tror man ju att nu plöjer vi nya vägar. Och det gör vi. Men det kommer alltid en backlash. Om jag kliver ett steg tillbaka och tänker utifrån min konstnärliga position. Jag satte upp en 1600-talspjäs för ett år sedan. Där den unga kvinnan, hon är rik, hon har allting, men hon har ingenting, hon har ingen makt. Hon är gift, han dör, det ger henne frihet. Då ärver hon rike. Då kan hon välja en älskare, skaffa barn som hon väljer med den hon vill ha. Men hennes bröder dödar och torterar henne. Varför gör de det? Ja, de är också rika, men hon sticker upp. Hon utmanar patriarkatet, hederskoderna. Det är en väldigt bra pjäs och den heter Förstinnan av Amalfi. Och man kan säga, i många kulturer har det inte ändrats ett dugg. Det vill säga, våldet, strukturen, kulturen håller kvinnan nere. Även om hon
formellt tillhör de bildade och övre klasserna. Men att idag finns en större känsla att kvinnan har en egen röst. Alltså, tjejer, vi måste höja våra röster. Det var ju riktat till unga flickor som alltid teg när pojkar pratade. Ja. Vad är det, en rollsång? Varför låter vi dem prata när vi har egna åsikter? Varför låter någon annan prata för sig? Vi skildrade faktiskt tre olika ideologier. Socialdemokratiska rörelsen, och den borgerliga rörelsen och kommunisterna. Och alla de där tre kvinnorna åkte på moppe. Trots sina stora ideal och trots sina, eller tack vare, eller alltså det privata hjälpte inte dem till en slutvinst. Men vi la förhoppningarna på barnen och på de nya männen som vi uppfostrar i nya ideal. Och där är ju jag, att jag tror att vi kliver framåt. Och enkelt att se vilka allianser är de rätta, eller vilka är de onda, vilka är de goda. Det finns förtryck överallt och det finns väldigt bra borgare, lärde jag mig. Och det finns väldigt dumma kommunister, lärde jag mig. Och det finns bra borgare, dåliga borgare och så vidare. Det finns alla möjliga människor. Människan är väldigt irrationell. Men ska man då jobba tillsammans och diskutera systerskapet, och det gjorde vi mycket. Ja. Då är mitt råd att man ska slå sig ihop sig med människor. Och när man inte trivs i den gruppen, om den gruppen verkar inte mogen eller verkar utstötande, lämna alla sammanhang där man inte får plats. Det gäller kvinnorörelsen precis som det gäller hyresgäströrelsen eller något annat. Man ska gå när man inte blir respekterad, och det ska man säga. I det här rummet känner jag ingen tillit och ingen glädje. Men vi måste också släppa fram den kollektiva kraft som finns i en grupp som tillsammans har bestämt sig för att det här ska vi genomföra. Barnfrågan visar hur långt vi har kommit. Så bra som det är för barnen i Sverige, om man jämför med Mexiko eller Guatemala, så har vi kommit långt, även om det är mycket kvar att göra. När det gäller kulturen har vi kommit väldigt långt, om inte pandemin slår sönder den levande kulturen, så har vi kommit väldigt långt. Vi har ju ändå konstnärer som kan leva på sitt arbete. Men om vi tänker att yttrandefriheten, att vi fortsätter att diskutera, att leva med den här demokratin och inte med motsatsen, en diktatur. För det skulle vi lätt kunna hamna i, fast vi inte tror det. Jag tänker på Polen som var det land som mina väninnor åkte till och gjorde abort. Och idag måste de söka sig bort från Polen. Så det kan gå väldigt fort. Det är en färskvara, skulle jag säga. Vi tänker ju att vi har tagit de där stegen framåt, men betraktar vi det inte som en färskvara varje de här stegen, så är vi ju tillbaka. Det är det som är otroligt sorgligt, tycker jag då. Men jag har ju upplevt att kvinnor som blir utsatta, att andra kvinnor inte säger ifrån, utan blir en liksom en kör bakom de här männen som brukar makta. Så hur kommer vi förbi det? Vackraste extra gåvan som vi kan ge varandra, att vi faktiskt riskerar någonting för någon annan. I vissa svåra situationer så sluter sig människor samman och vågar. Ja. Och jag tycker att det är positivt med Black Lives Matter. Att det är inte bara svarta utsatta ungdomar som går där, utan många samhällsgrupper i USA har plötsligt fattat vikten av frågan för sig själva. Ja. Och det är ju det man hoppas att det ska hända. Det här handlar inte bara om dem. Det här handlar också om mig och vilket samhälle jag vill leva i. Jag har läst att du i en intervju sa så här: gå mot det okända, rita upp en ny karta och få andra att följa med. Minns du att du har sagt det ens? Ja, då ska man ha bra kompisar med sig. Och det är det jag alltid tycker. Ja, jag lämnade ju Hyresgästföreningen just för att människor blev så utsatta. Och jag ett tag jobbade i den och tänkte jag kan nog förändra. Men sen kom jag fram till att jag kan förändra bättre utifrån när jag inte liksom tvingas finnas inom den där strukturen som faktiskt kränker och mobbar andra då. Så jag, ju äldre jag blir, ju mindre stannar jag i sånt som inte är gott. Och jag, ja. Det är val man gör, och alla har ju provat att gå in i institutionerna för att förändra. Jag tror jag har suttit i alla sammanhang man kan göra. Jag har gjort värnplikt, kulturell värnplikt. Jag har varit med i utredningar, kulturutredningar man slänger i papperskorgen när man byter regering. Jag har inte dragit mig för att gå in i alla sammanhang där jag tror att rösten räknas. Men man måste också inse att här kan,
här är det ingen som lyssnar av olika skäl. Inte för att man är dålig, men det är timing och det är politiken just då. Och då får man säga, var gör jag nytta bäst? Vi kan möta andra berättelser som visar att det finns underbara saker med livet och det finns andra möjligheter. Och arabiskt ordspråk som säger att slår en dörr igen så öppnas en annan. Tack Susanne, och jag ser fram emot pjäsen i höst. Ja, ja. Den heter alltså Buster Keaton på månen. Ja. Jag såg ju din fantastiska pjäs, 1600-tals pjäs, och jag var där med en god vän. Vi kunde inte gå hem på kvällen för vi var så upprymda. Alltså han säger, Johan, att han hade aldrig haft en sån upplevelse i hela sitt liv. När trummorna kommer upp där i slutet alltså. Otrolig upplevelse. Ja, tänk på det. En svenska kan åka till månen, då ska vi väl kunna ta det här samhället vidare.